burgers in the house. Got good audio, we better hear it mixed there. After 69 hard. Still applaud the 69 hard! Malmös näst bästa band. Vi bjöd in en god vän, vi blev lite avundsjuka. Helt plötsligt dök smutsen upp på 69's gig. Jag tänkte, frågar vi doktorn. Vill du vara med på The Barber gig? Så här, vad fan jag provar. Så han sitter med hela vägen. Är ni med? Feeding the blues.